Men nu skulle jag vara väldigt tacksam om du bara ville vara helt tyst och låta mig ägna mig åt detta i lugn och ro. Du ska inte märka att jag sitter här bredvid dig. Det var bra, Nisse. Det var inte meningen att störa dig, Rolf. Men om du ska jobba vidare, jag kan ju göra rent din klarinett så länge. Visst, gör precis vad du vill, Nisse. Bara du är tyst. Ja, just. Det är väl någon speciell klarinettputsmedel man har, va? Vad har du? Nej, det finns ingen speciell klarinettputsmedel. Men ta något annat. Ta precis vad som helst. Ja, tvål och vatten är fint som katten. Jag tar det. Jag finns här borta om du vill någonting. Som ny.